Vad gör ni för bus? Julgrej. Julgrej. Är det dags igen nu? Ja. Jag är Reni. Reni. Färdighetsförbruken här är här. Är det batterier? Mina öron får inte plats. Vi ska mer print. Ja. Vi har en massa lådor. Grana. Och sen. Nu är det bästa. Det här brukar stå så här. Mamma, det här brukar stå så här. De drar inte så mycket, tror jag. Mamma, mera pin! Mamma, det här brukar stå där. Ja, brukar det? Ja. Det där är stjärnor. De kan vi vara lite rädda om. Och de här, de färgar av sig. De tappar. Ja, precis. De där brukar vi nog ha stå här. På bänken kanske. Eller? Där och där. Eller så har de stått på den här svarta bänken. Där bakom. Jag tror att jag har gjort den här. Åh, vad ser jag? Den här. Men just det. Den här också, ja. Jag har gjort den här. Det har du gjort. Och den där har någon gjort. Kläm inte på den där, tror jag, för då kommer den gå sönder. Ni bara... Det här är ett glas. Ja, det var jättefint. Jag tycker den ska ha i mitt fönster. Här? Den kan du ha i ditt fönster. Det där får den stå. Det blir bra. Du kan skriva till. Jag vet inte. Är det här för en tokig tomte? God lur. Nej, skoja bara. Kan sitta där bakom. Taka. Han kan sitta på den där. Pallen där borta kanske. Men om vi tänder den där med ett ljus så är det ganska farligt. Kommer han brinna upp i rumpan? Vart var den med förut då? Den fick. Kommer du ihåg att du gick i trappen här då? Ja. Så jag tror att du gick ner i trappen. Du hade varit och då hade du ditt rum där uppe. Så då var du och lämnade ugglan där uppe. Sen så gick du ner och sa du: mamma, kom. Titta, eller något sånt där. Titta ugglan, mamma. Vad vill du ställa den här i fönstret? Nej, här. Just där. Där, vad fint. Ja, det blev jättefint med juluglan. Det här måste Selma genast visa för mamma. De där tror jag köpte förra året. De har nog aldrig varit framme. Köpte du dem på någon rea? Jättemånga. Jättemånga små tomtar. Jättemånga små. Vänta, den här är Teo. Den här är Teo gjort, ja, precis. Teo, den här är Teo gjort. Den får du ha i. Oj, hackar inte. Den här är Teo gjort. Den får du ha i ditt rum. Jag kommer ihåg att vi har haft den här. Det känns
Så konstigt att det redan är jul igen, att man hintar. Man tycker liksom att det var nyligen, men tiden går så himla fort. Och jag gillar inte egentligen det här när man bara drar fram. För det hamnar allt typ så här lite överallt. Och så hamnar det så här, allt hamnar på samma ställe. Jag vill gärna ta bort den inredningen som vi brukar ha i vanliga fall. Så att det inte blir liksom dubbelt så mycket, utan att man tar bort det andra och sen så blir det bara liksom pynt. Julpynt och lite mer avskalat, inte så för mycket. Men ni är i full gång här. Ja, det är vi. Jag kommer säkert gå och justera ert pynt lite sen. Mammor har alltid en egen liten tanke om hur det ska vara. Den här vet jag ska stå här. Jag kommer att ihåg att de här stod uppe. Jag tror att de stod i köket faktiskt, på köksbordet. Sen måste vi inte ha allt på samma ställe varje gång. Den här, vi har ju faktiskt gjort om lite. Den stod här, det kommer jag ihåg. God jul, för att man skulle kunna se det när man kom hem, va? Och känna såhär, åh, tre. Den där stod där, och de där stod inte där. Nej, de stod nu inte där. Vi kan vänta lite med dem, för jag tänker snart kan vi äta mat, så får vi fortsätta pynta sen. Det är inte där under fönstret. Nej, det har ju den brickan. Just det, den där, vi har en spegelbricka som vi brukar lägga fejksnö i. Ah. Det var de där granarna du hittade, Selma. Ja, det var de här granarna. Precis. De här granarna. Ja. Theo, han är i full gång med något väldigt fint här, tror jag. Du har ju en uttag där. Där och där. Jag tror vi får hämta en liten sån här skarv. Jag tror att vi ska ha dem någonstans, en skarvsladd. De brukar sitta här. Och sen kommer ju granen hamna där, ja. Jag tror kanske att vi hade dem där förut också. Ja, det hade vi. Nej. Vi drog dem då ut på sidan där. Ja. Tada! Gud vad fint! Så, tror jag. Får bara sprida ut det där för att se. Om det blir lagom. Det blir det, va? Det blir perfekt. Får du pynta med de där gubbarna? Några små snögubbar och en ängel, vet jag. Några granar. Här är några granarna. Där är en. En gran. Det är någon som vill pappa maten i handen. Hos gräns. Vad gör vi nu då? Hämta vatten. Nu är matpaus. Vi fortsätter pynta sen. Äter middag i stöket. Spökigt. Vad blir det, pappa? Fisk! Fisk? Sluta, inte vika på skolan. Kan du hämta lite vatten? Och du ångade kameran. Det är ingen som vill se det. Vad säger du då? Jag vet inte. Det är bara kaos överallt. Det är så det brukar bli när man ska julpynta. Det är ju kul när de är med, men ibland så skulle vi behöva göra det här på kvällen när de sover. De får kaosa av sig, sen så får vi fixa ordning. Ja. Nu är de snöbollskrig där inne. Kasta hit det, Theo. Har jag fångat den? Man kan inte gå fram så där. Nu hamnar den i tallriken. Men Theo, kasta inte så nära. Du skulle kasta där ute. Du skulle kasta där ute. Selma, kasta till mig så jag kan fånga. Men alltså. Schyssta klubben. Fånga den. Nej, det är den här gången Selma mig, va? Jag trodde att jag fångade den. Men Theo. Det är inte så nära. Åh, det var nära fisen. Jag kan göra på kameran. Ja, men... Jag kan göra på kameran. Vad tänkte jag? Nej, det var nära.
Lamporna. Ja, det var en, det var den ena staken funkar inte. Men om du sätter jag i. Mm. Om du sätter jag i. Precis. Vi testar om den tänds nu, då funkar den där lampan. Nej. Är den släckt eller tänd? Åh, men då var den här som inte funkar. Det kan ju vara, det var den. Det kan ju vara fler som inte funkade. Ja. Då var alla det hade. Funkar inte heller. Men har, vänta, hur vet du knappen var då? Var den på eller av? Den är på den. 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 Som var från paketet. Ja, det kanske är det. Ja. Det där är så konstigt. Ja, men då kanske det var den här som var från den där. Ja, precis. Jag tänkte den här. Lägg i den istället, ja. Och så får den där. Ja, precis. Den, ja, det funkar hela. Det funkar ju. Mm. Ja. Då är jag. Hade du drömt när du var liten? Nej. Nej. Skulle ha varit roligt. Ja. Okej, nu har vi i alla fall pyntat lite grann. Och vi ska faktiskt iväg på en basketmatch nu. Klockan 7. Så vi ska åka till en sporthall och kolla på basket. Jag tror Theo kanske har kollat på det en gång. Men sen har aldrig kollat. Och Theo kommer nog knappt ihåg att han har sett. Och det är inget vi brukar göra, kolla på basket. Men jag fick biljetter via jobbet. Så tänkte att det kunde vara lite kul att göra det. Så att vi checkar väl ut från huset. Så vi fortsätter ikväll ganska sent. Kanske barnen sover då. Eller någon annan dag. Advent är ju på söndag. Och idag är det måndag. Så vi har några dagar till på oss i alla fall. Okej, nu är det en ny dag. Vi började julpynta igår. Så idag har vi varit på jobbet och förskola och skola. Och nu kommer vi hem här. Fika lite. Första glöggen. Och lite pepparkakor. Nu ska vi fortsätta att pynta lite sen. Så hoppas att vi börjar bli klara. Det tar ju sin lilla tid. Vi har också så himla mycket mat. Eller hur? Sen passar vi faktiskt på att städa ordentligt också samtidigt. Jag ska ta 4 pepparkakor. Du tar 4 pepparkakor? Nej. Nu ska du inte alls. Du har ätit din ranson. Eller hur? Du får lägga tillbaka den där. Du har ätit. Har du ätit 3 nu? Jag lägger en kvar. Lägger en kvar. Var den god? Mm.